Hello, people. So today it's Ulf's birthday. So we are at my parents' house in the south of Sweden on an island called Öland, and we are gonna surprise him. Oh, no, I can't do that. How do you do that? Sorry. So, cake, breakfast, gifts. And my parents are sitting here. 2 minutes left. 2 minutes. Yep. So I'm gonna go knock at his door. Let's go and knock at his door. Let's see. Hello people. So it's Ulf's birthday today and we're gonna surprise him. He's sleeping in here. Good morning. Har du nära en på födelsedag? Tackar. Ready? Du ska ta den brickan. Den? Mm. Jag tyckte du sa dricka. Går det bra? Ja, koppen kommer jag med sen. Vi ser om man vill ha kaffe. Då ska vi se, då går jag före. Mm. 5, 6. Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i 100 år. FIFA elev för Ulf som fyller 29. Ja, typ. Hipp hipp, hurra, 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 hurra. Bara da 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 da. Har den här på födelsedagen? Ja, grattis på födelsedagen. Ulf, nu är det så här. Vill du ha lite kaffe? Eller vill du ha te? Lite kaffe. Lite kaffe? Ja, då ska jag komma med den koppen. Så. Så. Det var tjusigt. Så, jag ska gå efter en kopp kaffe. Nej, men tårta och allting. Den har vi smyget med vad du tar på. Och jag ska hämta en liten present från mig. Jag ska väl känna så här på fyra. Så, det var bra att du får. Har han någonting i kaffe? Mjölk? Eller jag frågar honom för säkerhets skull. Jag har ingen aning riktigt hur. Det är nog dagsläge på honom. Så det är Ulfs födelsedag. Så vi sänder live här från. Vad kallas det när kungar har sån där revej? Och där. Levé. Levé, det här är Ulfs levé. Vad har han fått för någonting? Visa nu, för jag har ingen aning. Ölandssenap. Ölandssenap. Jordgubbe whisky marmelad. Oh, det lät gott. Lät väldigt gott. Citron och rosmarinolja. Oj! Du kommer att bli riktigt kulinarisk. Ja. Vit glögg. Man kan göra själv. Jaha. Tillsätter man vodka då? Eller vad? Nej, vin. Ja, vit sprit. Vit vin. Vit sprit? Ja, vit vin. Vit vin, menar jag. Ja, tänkte bli jävla stark. Glögg. Då går man i kul. Men det vore kanske gott. Ja. Flädergelé. Oh. Det här kommer vara. Lite spännande. Ja. Tyckte vi. Folk på nätet säger, har det nära. Tackar. Här kommer Boris. Mamma. Ja, och demensen går framåt. Hon har i alla fall förstått att det är en högtidsdag. Här ska du se, Ulf. Är det kaffe? Tackar. Och där har du mjölk. Vill du ha det? Ja. Så. Tack så mycket. Och där är det bullar. Ja. Där är tårtan. Presenterna. Där är det te eller vad är det? Ja, det är te. Ja. Ölandste eller vad det står. Hur gammal blir han, Ulf, nu då? 29. Ja. Mm, bra. 29. Det är jordgubb, fläder, björnbär och svarta vinbär. Oj, det beror på vad vi. Ja, förstår du. Luktar nog toppen. Mamma har varit alldeles till sig hela dagen här. Och varit, ja, nu är 10 minuter kvar. Nu är 5 minuter kvar. Vi kommer göra ensam. Jag kan inte göra i alla fall. Det ska vi göra. Ja. Gör det? Ja. Ja, det gjorde. Och det är så starka frukter. Oh, det luktar jordgubb. Men hörde du. Eller, jo.
Jag har köpt färska för alla, men det tar ni inte förrän framåt eller sen om ett par timmar väl, eller? Ja. Ja. Ni det? Han ska väl käka det där ja, nu. Ja, jag menar det. Jag vill kockskada att ta honom ordentligt. Ja. Ja. Sådär. Ja, folk önskar dig en god jul. God jul. Och sen har du de här två. Nämen. Där från mig då. Nämen. Med fina strumpor runt omkring. Och de här flaskorna valde jag helt och hållet bara på utseendet. Ja, det var ju väldigt bra. Mm. Det här är gin. Ja. Aldrig sett. Inte jag heller. Okej, eller Bosse? Nej, Ulf. Ja. Ska du ha det här? Du kan väl spara lådan ifall det är så att du kan, ska frakta saker i lådan. Jag tänkte att du ska flytta undan. Du kan sätta kojen här så får han bättre plats. Tänk kojen. Ja. Ja. Jag tror att det bara är skräp i den där. Den? Ja. Ja. Så. Den undre är alltid... Ja, men det går bra så här. Ja, pappret har jag ut i alla fall. Ja, vad bra. Och nu är Bosse, tittar du på oss nu? Då ska du vinka. Och här står Bosse is watching the live stream as it happens, as it unfolds. Det är också någonting som jag bara köpte för att det såg flaskan såg trevlig ut. Rosé. Ja, men är det bara ännu eller är det flaska? Det är sånt som man drar innan maten. Aperitif, jag tänker, du är ju stor på aperitif du. Så. Risetta original. Det vet jag inte vad det betyder. Det får jag originalrecept kanske. Jag bara gjorde så hade bättre plats. Ulf. Jag får ut en så. Ja. Duktigt. Väldigt duktigt. Så vidare ser på tvn. I alla fall jag. Och jag tänkte, jag ska avsluta den här livesändningen nu. I'm gonna finish this live stream with the birthday boy looking gorgeous. Svenska Magnus, eller... Ulf, när han äter där. Mm. Kan du lämna dem? So, thank you people for watching. Thank you. Goodbye. Thank you for watching and for liking, commenting, subscribing and following. It really helps and something to do with the internet and the algorithm, I think. So thank you so much.